Berätta om hur det var att komma tillbaka till Djurgården. Fantastiskt. Det är ju liksom här man har spelat och vuxit upp och liksom blivit där man är idag. Så nej, fantastiskt. Men om du skulle beskriva din spelstil, vad är Albin Greves signum? Jag försöker liksom vara en fysisk spelare. Liksom gör det jag är bra på. Och vara stark på pucken, ta den till mål, smälla på, ge energi till laget och sådär. Så det är det jag gillar att göra. Och matchen idag mot Almtuna som var en lång och seg jäkel som slutade 2-2 efter full och sen en lång 5 minuter övertid och sen straffar då. Om du skulle berätta om matchen som helhet? Jag tycker väl inte att det är väl inte den bästa matchen vi gör. Ganska seg som du säger. Det är liksom inget flow i spelet tycker jag. Men starkt att vinna, ta 2 poäng. Fast man inte spelar på topp så vinner vi ändå, vilket är starkt. Och sen när Klasen hänger sitt andra försök i straffläggningen där så är det dags för det som är vad heter det, standard här på Hovet då, att ni samlas vid blå linjen där borta och fansen står och väntar på att det ska bli en sång och idag blev det ju du som fick leda den då. Hur känns det att glida fram och göra det? Nej, men det är jättekul. Jag tycker att det är en bra grej att vi liksom står och firar med fansen. Tycker det är viktigt. De är här för oss varje match och stöttar oss. Och det betyder extremt mycket för oss. Så att självklart så är det en väldigt bra grej att göra. Välja liksom, vad är den bästa av ramsorna som går på Hovet när det är bäst som bäst tryck? Oj, det är så många. Jag tycker alltid varenda ramsa, det är bra tryck, man får sjukt mycket energi. Så att det är svårt att välja en, skulle jag säga. Men jag tycker att när de sjunger liksom kämpa och liksom det där, då får man en jävla kick liksom. Och fan, det tycker jag, då äker det här inne. Då är man stark. Det är ett gäng matcher kvar. Jag tror att vi har spelat 33 matcher tror jag nu ungefär, va? Ett 20-tal kvar, 20 ish, va? Ja, precis. Men närmst här på Hovet 21 januari är ju ärkerivalen Gnaget då. Men om man tänker titta framåt då, hur känns framtiden? Nej, men känns bra tycker jag. Vi är bra just nu. Vi vinner matcher. Det känns väldigt bra. Vi ska avsluta på topp här nu. Det är 20 matcher kvar som du säger. Försöka göra någonting bra och komma så högt upp som möjligt i tabellen. Sen får man ta det därifrån.